morgon, Nicky. Dags att vakna. Skola. Upp och hoppa. Upp och hoppa nu. Frukost, frukost. Och så måste du packa. Ja, men det blir bättre när du har ätit frukost. Det blir bättre. Och sen så har kommit... Mamma, jag vill inte gå till skolan. Jo, då kom igen nu, Nicky. Det blir så bra. Prova fram till lunch. Och till magen. Ja, men det fixar sig. Lite mat i magen, säger vi lunch. Så blir det så bra så. Kan du skynda dig? Klockan är mycket. God morgon alla ungdomar. Då lägger vi ner våra mobiltelefoner och börjar läsa. Nicole. Vad är det till Nicky Kebab? Hallå, vad har du på nu? Vadå? Tunt. Hallå, Nicole, stanna! Hallå, Nicole, stanna! Hallå, Nicole, stanna! Hallå, stanna! Jag ska bry dig om vad de säger. Och Lisa. Nej. Det är en kebab. Du menar så. Du kan så det. Like a dog. Horse!